Jaha, då är jag tillbaka igen och det är alltid lika roligt att stå här faktiskt. Och idag så ska jag göra någonting som jag har fått otroligt många förfrågningar om, och det är min version av kåldolmar. Och när vi hade Kometen, en liten restaurang i Göteborg, ganska enkel men väldigt väl frekventerad, där var kåldolmar en av de stora grejerna. Så att vi gjorde kanske, när vi bakade ihop det här, kanske 150 portioner. Det tog ungefär 3 dagar så var det slut och var det dags att göra nya. Så att det rullar på. Kålhuvuden jag har fått här är väldigt fasta och fina. Men kanske lite små. Men ja, vad ska man göra åt det? Det är inte mycket att göra åt det. Här sitter en rot här inne som jag ska ta bort här nu. För då sätter jag in kniven så här. Och så skär jag försiktigt runt själva den här stammen. Och här gäller att det inte skära sig, för det är lätt att, kan jag säga, det är lätt att slinta. Men det ska vi inte göra. Jag ska berätta en liten rolig historia sen om kåldolmar. För det var nämligen så här att Erik Lallerstedt och jag blev inbjudna att åka med Tore Wretman, den svenska matgiganten, till Fjärran Östern. Och då skulle vi ha smörgåsbord. Men på det här smörgåsbordet så ville Tore alltid ha dessutom kåldolmar på det här bordet. Och det är klart att vi skulle ha det. Vi fick ju dessutom 15 kinesiska kockar till våran hjälp. Första anhalten var Singapore. Så där gjorde man då kåldolmar. Små fina kåldolmar. Ungefär i storleken av en, de här färdigköpta dammsugarna ungefär. Alla såg likadana ut. Dessutom så var de uppbundna med små rosetter och purjolöksblad. Eller purjolöksskälkar som man hade plockat ut. Och det är ju snyggt som satan det där. Så här ungefär. Så ska det se ut. Det är ingen idé att försöka jobba så fort som möjligt, utan så väl som möjligt. Här har jag saltat vatten som jag har satt på här. Så jag ska koka de här så att de så de släpper. Kan jag börja med den ena, men så jag gör den andra i ordning här, va. Den går till komposten och den går till komposten. Det där ska jag göra en annan grej med sen, tänkte jag. Då kör vi igen. Och då var det så här att det här var ju så perfekt tillagat av de här kinesiska kockarna. Så att vi tänkte så här att så här perfekt kan det ju inte vara. Utan vi gjorde 3 stycken kåldolmar, stora som nynäslimper så där, på det här hemskaste som vi sitter utanpå här. Det var mycket fulare än det här. Och gjorde i ordning det. Några dagar efteråt, när vi har stått och förarbetat, gjorde i ordning alltihopa. Vi var jättenöjda med det här då. Då kom giganten ner. Och naturligtvis så ville han så fort som möjligt komma ner och titta vad vi hade gjort. Detta är alltså nästa år, 40 år sedan. Tänk vad tiden går. Ja. Och då visade vi de här nynäslimperna till honom. Så jag såg ju då hur den svenska matgiganten liksom vacklar till där i köket och tänkte, hur fan ser resten ut? Och det berättade han för oss efteråt sen. För vi hade aldrig jobbat med honom så nära. Varken Erik eller jag. Men sen så visade vi då vad vi hade gjort, de här små fina. Och han blev ju mäkta imponerad och glad och bjöd på drinkar. Det var i Singapore. Så då var det Singapore Sling som stod på menyn. Jättegod drink faktiskt. Vi hade väldigt trevligt i alla fall. Vi och Tore på våran resa. Och på den här resan var ju både prins Bertil och prinsessan Lilian med också. Så vi var faktiskt ute i stort sett en månad och umgicks och hade trevligt. Berättade övarhistorier och prinsessan Lilian var inte dålig när det gäller dem. Gärna lite ekivoka faktiskt. Milt uttryckt. Men vi skrattade gott och hade väldigt trevligt. Och ja, ibland så fick ju då prinsen då dämpa ner lite grann. Då. Men ja, stämningen var på topp. Tore var underbar att jobba med och umgås med. Sen har vi träffats mycket efter det sen. Saknar honom. Det är synd att en sån
svensk gigant är tvungen att lämna, som vi alla får göra förr eller senare. Så var det med det. Kolen kokar första huvudet här nu, så att då får den göra det, och ja, återkommer jag sen. Så där, då har jag fått loss, som vi ser här, lite blad. Och lägger vi ner nästa. Så var det. Så lägger vi på locket. Så ska vi se. Så hade jag lite kallt vatten här också. Så jag lägger i de här varma här så jag kan hantera dem sen, va? Underbart med kol. Billigt. Supergott. Så kan man säga så här. Vad ska vi göra på resten då? Ja, det kan ju bli stuvad till exempel. Det kommer säkert för någon video här som jag gör framöver att vi ska göra. Så där, det här kan vi spara på. Då gör vi någonting annat gott med det. Mm. Det är väldigt viktigt också att man saltar lite grann i vattnet innan man kör på. Så ska vi se. Sen har vi då en annan sak här. Här sitter då en sträng här. Och då gör jag så här. Att jag skär av den så här. För att ibland så gör man så här att man kanske kryssar så här. Men det är onödigt, för då skär man ju bort en bit av det som jag gärna vill vika in. Det blir fint alltså. Nu blir de här lite mindre än vad jag hade tänkt mig, men det är inte hela världen. Kan man ta in några extra koldolmar i så fall. Jag använder ju inte risgryn i koldolmar. Däremot så vill jag ha lite lök. Så jag steker lite lök. Så. Och sen lite grann kolrester. Så man får den, så man får sån här fin färs. Jag tycker nämligen att det blir, risgrynen tillför ingenting, inte i smak, eventuellt i utseende. Och konsistensen blir oftast att koldolmarna blir väldigt hårda och kompakta. Och det vill inte jag ha, utan jag tycker så här, då är det bättre att ha. Och då får man sån god smak här, utan förstärker kolsmaken. Min franska vän har redan lärt sig, min lilla franska vän, han har redan lärt sig att vara i köket hos husse. Och han under bänken där. Ja, det är bra, för där kommer inte jag in. Det var härligt att se. Salig Leon, han var ju alltid med när jag höll på här i köket. Satt ofta här och tittade. Nu kommer han väl på den vägen där, va? Den lilla rackan. Så. Till och med salta och peppra lite grann där, tycker jag är trevligt. Så. Det var det. Lite peppar kan vi ta. Absolut. Oj, förlåt mig, kompis. Nu sparkar jag till dig där, så. Ta lite sirap också. Det ska man ju ha i koldolmar. Det är bra med lite sötma, då får man sån fin balans. Här har jag gjort ordning kött som jag nu ska mala. Då har vi allting laddat och klart här. Nu ska jag mala köttet. Köttet jag har här är lite högrev och lite fläskkarré som jag har gjort i ordning. Ska det malas. Och sen tänkte jag så här också, att jag maler ner lite grann av mitt bröd och det här, och även löken och kolen som jag ska ha. Blanda ihop alltihopa till en färs. Så sätter vi igång här, ska vi se. Ska gå åt rätt håll den här rackan också, nämligen. Nej, det gick inte där. Det var åt rätt håll. Det här blir ju blandfärs då. Jag har tagit lite grishals. Lite nacke. Och det här blir, och då är det här brynt. Smaksatt. Med lite grann sirap också. Och då stekte jag det lätt, smaksatte det med sirap. Och sen har jag haft det ute i
så det har svalnat, så det är kallt och gott. Och då har jag ganska där, lite mitt emellan kvarn där. Tar i lite, tog lite potatis också faktiskt, det är bra att ha. För jag vill inte ha den här, att det blir så där väldigt kompakt. Det finns ingen anledning. Så maler vi så fint här. Jag gillar att man maler köttet själv, för då vet jag precis vad är det för kött jag har och vad är det för kött jag ska bjuda mina gäster på. Jag tycker det är fint. Det där tror jag hoppar över. Det får inte bli för mycket heller, utan det får gå till komposten. Och matar ner det sista här så att får ner alltihopa. Nu behöver man inte mala kött själv. Det går ju att köpa färdigmalt färs också, blandfärs eller vad man nu vill ha. Men eftersom jag har den här kvarnen, vi trivs ihop, den här kvarnen och jag, köpte jag på en jaktmässa. Och jag gillar den. Så där. Då är färsen klar. Då har vi lite ny mald peppar i. Så. Fint att ha. Salt ska vi ta i. Så där tror jag blir lagom. Och blir det inte lagom, så tar vi mer sen. Ska smaka mycket. Så där. Så ska vi röra ihop det här så här. Det gäller att den här färsen är smidig och fin, så att den inte är... Det ska inte vara kompakt i kåldolmarna, för att det får man ibland, alldeles så här kompakta. Och det beror på att man kanske har för mycket ris och så vidare. Så att nu ska jag blanda ihop det här, så återkommer jag när det är dags att rulla kåldolmar. Då har vi rört ihop det här lite grann, smaksatt det med salt och peppar. Jag tar lite... Va? Jasså! Någon ordning får det vara. Får jag ingen mat, Husse? Va? Säger du från? Din rackare. Va? Ta en lite sirap i här också. Ja. Lite sirap får vi ha. Så här. Ja. Då blir han sur där. Förbannad. Får ingen mat, Husse. Så tar jag i lite grann kallbuljong också. Det är det här som är bra med de här buljongextrakterna här. Att man kan smaksätta upp det lite grann så här. Även man behöver inte bara ha den i sås. Man kan ha det som jag gör nu i färsen till exempel. Så man får lite smak på det. Det är nämligen så här, förstår ni, att kockar vill inte gärna tala om att de jobbar med såna här produkter. Man är lite försiktig då. Att det här jobbar man inte med. Men så kom en av de största rockstjärnorna i restaurangbranschen, köksbranschen. Marco Pierre White från England. De har haft tre stjärnor i restaurang och så vidare. Så han började jobba på det här viset. Och han hade det allting. Så att jag förstår inte, till och med till salladsdressingar, rubbet. Och ja, sen har det blivit lite mer helt okej att använda det. Så att... Ja, så kan det bli. Men jag har faktiskt använt det här ganska länge. Och ibland som spetsar på lite grann så där. Man gör köttfärs, varför inte? Mm, jättegott. Nu så. Nu har jag lagt fram mina kålblad här. Tyvärr är de lite små. De skulle varit lite större. Men nu är det så här att det fanns inga större. Så då fick jag nöja mig med de som är. Så, och lägger jag i lite köttfärs där, lite köttfärs så. Då blir de här blir lite mindre än vad jag hade tänkt mig då, va? Men det är ju inte hela världen. Då får man väl leta lite fler då, så är det okej. Okay? Jag hade tänkt mig göra 12 stycken, men då kan vi gör 15 då istället, om jag har kol till det. Jag hade en moster, Astrid, i Helsingborg.
Hon gjorde fantastiska såna här saker. Hon gjorde också en rätt som där man gjorde en söndagsstek. Där hon rullade oxlåret då. Det var så här riktigt fin söndagsstek då. Rullade hon den i Kohlmanns senapspulver. Och så brynte det och sen kokas det i en sån här fin gryta. Och det blir ju så otroligt gott det där. Skånsk senapsstek. Ska jag faktiskt ta och göra en gång här i mitt matkanal. Minnas moster Astrid, hon var duktig på att laga mat. En riktig skånsk gräbba som hon heter. Då har vi fyllt alla de här kolbladen. Så nu ska vi vika ihop dem grant så här. Gör vi så. Sen tänker jag faktiskt göra så här. För jag ska ju bryna de här snå fint i min panna, va. Så jag gör så här att jag sätter i. Förr i världen, jag vet. Jag hade några mostrar som höll på med det här. Jag gjorde de så här. Att de sydde ihop de här. Det är lättare sagt. De band upp dem med sytråd. Sen ska man hitta det där sen. Men jag gör så här. Sätter ihop dem så här. För så kan jag bryna dem fint i smör sen. Så ser det väldigt vackert ut. Och så får jag en fin brun runt omkring. Många gånger på krogen så gör man inte det. Utan då kör man dem som de är. Men andra sidan, vi är ju inte på krogen nu. Nu är vi hemma hos mig. Så gör vi så här. Två i varje. Lätt att komma ihåg. Så. Jag är småsugen på det här nu. Kåldolmar är gott. Jobbar vi lugnt och metodiskt och fint. Ingen stress på Tvärslund utan så här. Jag har ju varit nere i produktionsköket några gånger på Dafgård. Där jobbar man också. Där gör man kåldolmar. Det gör man för hand. Fantastiskt hantverk faktiskt. Sitter lite damer där nere. Jag försökte hänga med i takten där. Och det sprack ju direkt. Jag blev nästan utskattad. Kommer man ner där som lite lyxkock då. Och försöker visa upp sig. Men det gick inte hem kan jag säga. De var blicksnabba. Jag vet inte. Jag tror de jobbar på ackord. Och goda är de också. Jättegoda. Då har vi rullat ihop kåldolmarna. Jag tror det blev 15 stycken. Små fina. Tre per person. Fem personer. Perfekt. Och då tänkte jag göra så här att jag kommer att bryna de här i smör. En del gör inte det. Och det är upp till var och en. Vill man inte det så behöver man inte. Men jag vill ha jämn fin färg runt omkring. Så det inte bara blir lite fläckvis att det är färg utan jag måste få lite färg på dem helt och hållet tänkte jag. Så blir det snyggare så kan man lägga upp den finare formen där. Slå på lite sky. Och så stoppa in i ugnen så får du gå där i lugn och ro. Tills de är färdiga. Det blir så bra. Till det här då, vad serverar man då? Ja, naturligtvis väldigt god potatismos. Puré. Den skinn som blir naturligtvis. Kommer släppa väldigt mycket smak ur det här. Och rårörda lingon. Eller så kan man ta och lägga in lite gurka. Mycket persilja, 1-2-3 lag. Kan man ta saltgurka till i och för sig. Men jag tror det där med rårörda lingon som inte är för söta är jättegott. Men nu ska jag bryna först och så ska den in i ugnen som sagt. Får du stå där och gosa sig. Ganska svag värme ska det vara. Jag vet inte, vad har vi där? 250 grader. Ja, vi kan börja med det. Ge dem 10 minuter där, 250 grader, sen så drar vi ner dem till 200. Fördelen med när man gör kåldolmar, det är också så här att man gör dem dagen innan när man ska äta dem. Då får de stå till sig i kylen eller vad man nu ställer dem svalt. Så att de tar till sig den här goda smaken. Så att de liksom mognar till sig lite grann. Så där. Ni hör att smöret har tystnat. Det är perfekt. Då kör vi så här. Ska jag försöka få en jämn och fin färg på det här. Det är så bra med sån här lite större stekpanna så man får in lite grejer i så här.
Ska vi se, hur många har vi där nu då? Vi har 6, vi har 7 och vi har 8. Så, må du steka här i lugn och ro. Och till och med ösa den lite grann sådär, varför inte? Då säger man så här, kanske, att det här är ju en svensk husmanskosträtt. Och då kommer alltid sådana här besserwissrar och säger, nej, det är från Turkiet. Ja, det är möjligt så att dolmarna kommer naturligtvis. Idén med koldolmar och vindolmar och så vidare kommer absolut därifrån. Säkert är det så. Men inte så här som vi smaksätter dem i Sverige. Då har vi försvenskat dem lite grann. Så jag tycker nog att det här kan vara svensk. En svensk rätt faktiskt. Likadant som köttbullar. Köttbullar så som vi lagar köttbullar i Sverige. Det tycker jag är en svensk rätt faktiskt. Har blivit så som vi gör. Med den lite sötman. Löken. Jag har alltid 2 sorters lök när jag gör. Rå lök, finhackad som tusan. Och steklök. 2 skilda smaker. Nu ska vi se, jag har fått lite färg här nu. Absolut. Och inte bli svart. Det är fint. Så där. Så, sänker värmen ordentligt. Jag tror jag tar lite olja i också. Så där. Då blir det inte så mörkt. Då har vi brynt på dem lite lätt. Får lite färg. Smörstekt dem. Och sen så har vi blanserat dem i formen här. Så det blir fullt och fint. Ska ta lite grann sirap på så här. Här ska vi ta. Så tror jag blir bra. Så ska jag ta lite grann på min fina pepparkvarn där. Så. Och så tar vi på lite sky. Så där. Nu ska de in i ugnen. Och sen så ska de få bräsera. Och sen ska vi ta bort alla tandpetarna. Det vet vi att det är 2 per koldolme. Så det ska bort. Och sen får de gå här och gosa sig nu. Så där. Så. Sen får den gå en liten stund och sen sätter jag på locket sen också. Så jag skyddar dem lite grann. Så där, då har vi tagit ut koldolmarna. Och nu lyfter vi på locket. Titta, titta. Fint. Nu ska jag smaka av det där lite grann kan jag göra också. Den där skyn. Det är jättegott. Det smakar mycket. Och då är det så här som vi sa. Vi måste ta bort tandpetarna som sitter där. Alla tandpetare hittade. Dolmarna ligger så fint där. Så. Det här är också så där rätt, tycker jag. Som man bara kan sätta fram på bordet så här. Lyfta på locket naturligtvis. Ah. Härligt. Och till det här så serverar jag då som sagt vad helst. Antingen pressad potatis, men allra helst riktigt god potatismos och rårörda liggod. Kanske gurka om man vill ha det. Men det här är ju riktigt fin rätt alltså. Och så är de inte fasta så här utan lagom lösa på grund av att jag inte har en massa ris i. Som jag kanske inte tycker att jag vill ha. Ni kanske är sugna på att se hur det ser ut. Va? Ja. Gillar du koldolmar också, kompis? Ja, jag vet. Ja. Jättegott. I och med att jag inte har någon ris i så kände jag att de är precis så som jag vill ha dem. Och smakar gott. Färsen jättefint smaksatt. Och man känner att det är kol. Smakar väldigt mycket kol.
Vilket jag vill att det ska göra när det är kolrätt. Så då ses vi snart igen. Glöm inte prenumerera. Sa han tjata hela tiden. Men så är det. Tack för idag och så ses vi snart igen. Potatispuré. Glöm inte det. Hej då.